tillsammans. Jag kände mig så jävla utbytt. Alltså riktigt. Alltså min tittare skriver till mig att vi är söta. Sen går hon och åker hem till honom ända från Stockholm till Göteborg. Blir tillsammans med honom dag ett. Åker tillbaka och jag var bara helt förvirrad. Vad fan hände här? Hej allihopa! Idag är det jag tillbaka här med en storytime. Inte vilken storytime som helst, utan när en av er tittare, ett så kallat fan om man vill nu definiera det så, snodde min fucking pojkvän. Inte han jag är tillsammans med nu, obviously, annars skulle jag inte ta tillbaka han. Får ni inte tro så mig, men jag tänkte berätta en väldigt, väldigt galen storytime som var både jävligt jobbig då, men nu är det bara att skratta åt liksom hur patetiskt alltihop var. Jag har gjort en del storytimes, men de kanske inte har riktigt varit jätteuppskattade. Men ifall ni har missat dem kan jag länka mina tidigare storytimes ner i beskrivningen ifall ni vill titta in mer av det här contentet för er som uppskattar det. Så vi kör helt enkelt igång. Vad väntar vi på? Right into the story. Så detta var ett par år sedan, 2-3 år sedan kan jag säga liksom att det var. Jag vill inte säga exakt, för då kanske man kan räkna ut vem den här personen var. Man vet aldrig mer, era lurifaxare. Så jag hade börjat hålla på med en kille, vi hade träffats. Alltså, vi hade liksom gemensamma kompisar, vi visste vilka vi andra var. Så det var inte så att vi hittade varandra på internet, men vi började skriva på Snap. Och sedan började vi liksom träffas. Och det började att jag gick hem till honom, han var aldrig hemma hos mig, utan jag gick bara hem till honom hela tiden. Like, what the fuck, tack för den. Men jag var i alla fall ofta hemma hos honom. Och det började bli mer och mer intens. Vi började få känslor för varandra. I alla fall så som jag såg det, eftersom att han sa det till mig. Han sa att han älskade mig och såna grejer. Alltså nu efter han kan jag tänka bara, ja, gjorde han verkligen det? Eller så här, tyckte han ens om mig? Tyckte jag ens om honom? Alltså jävligt oklart. Men just i den stunden, brås på vad han sa till mig, så hade han liksom känslor för mig. Och vi var väl i princip i ett förhållande. Eller skulle liksom övergå till ett förhållande. Det var liksom inte, alltså vi hade inget datum, men det var liksom ändå, vi höll på och liksom så här bli tillsammans helt enkelt. Och han började bete sig lite underligt under de här kommande veckorna då. Vi började sluta ses, inte alls lika ofta längre. Och vi låg då i hans säng en dag. Och då ser jag att han har fått en snap från en tjej. Jag tänkte, vem fan är det här liksom? Och då berättar han att det är tydligen min tittare. Hon är bara ditt fan, hon har addat mig genom dig. Hon tycker om dina videos. Och då tänker jag, ja men gud vad roligt liksom. Jag har inget emot er tittare såklart. Ni får lägga till min pojkvän ifall ni vill det på Snap. Eller inte han jag har nu för fan. Han är mitt guld, han rör ni fan inte. Det var liksom inget såhär, alltså det var ju inte jätteseriöst mellan oss än. Jag hade väl liksom fattat att han kanske inte var den bästa killen för mig. Så att det var inget såhär jätteseriöst, men man tar ju ändå illa upp liksom att man ser att den personen skriver med någon annan. Det är liksom aldrig kul. Man vill ju inte tro något dåligt om mina små apelsiner, mina tittare. Men det här var fan inte kul kan jag säga. Ifall man fortsätter på historien. Men nu kör vi där vi är i alla fall. Jag ska inte spoila er. Jag började se att de skrev väldigt mycket till varandra. Och hon började även börja kommentera mina Instagram-bilder när jag la ut på honom. Bara, åh ni är så söta och massa sånt. Och såklart jag inte misstänkte något då. Dels det är min tittare, jag ska lita på er. Dels hon liksom, varför skulle hon vara så öppen mot mig? Att hon tyckte vi var söta ifall hon nu ville ha honom liksom. Jag tänkte inte så mycket på det förrän vi en till dag låg i hans säng. Gud vad vi ligger i hans säng, men vi var i hans rum eller någonting. Och då så ser jag att de skriver väldigt mycket, att hon börjar kalla smeknamn och hon frågar mycket och han vet precis vad hon gör. Jag ser även att hon är number one på hans best friendlist. Okay, you girls know what I mean, that's a sign, okay? Liksom jag hade liksom gått i lära där och hon låg först. Och jag såg att de skrev liksom, de hade värsta konversationerna. Jag tycker det började kännas skumt. Jag sa det, jag var uppriktig mot honom, jag sa hur jag kände. Men han sa nej, du behöver inte vara oroa dig. Och då såklart jag lita på vad ska jag liksom, jag har inget annat att gå efter. Så att jag litade på honom och det skulle jag ju då inte ha gjort. Den här tjejen bodde, by the way, i Stockholm och jag bor i Göteborg och Levi bodde i Göteborg då. Så att jag tänkte ju också att det kanske, dels för det liksom, varför skulle han gilla en tjej i Stockholm liksom när han har mig? Nej men alltså det, liksom, det blir distans och allt sånt där. Men i alla fall, sen ytterligare en dag låg han sängen. Nej, men jag var hemma hos honom och jag hade hans mobil och jag ser att hon har snappat och jag är dum nog att öppna den här snappen och jag får se
en bild med hennes bröst, helt nakna bröst. No shame for bröst, fan heller, men hennes bröst liksom. Men det är såklart inte kul att se ens pojkvän få den här bilden, men hennes bröst, och sa typ, jag tror det stod, jag vill se din kuk baby eller någonting. Cringe. Nej, men ja, jag fick se detta då. Och det gjorde mig inte direkt jättehappy. Det var ju ganska grovt, om man säger så. Så att ja, jag tappade väl all min tillit där den sekunden. Och jag frågar, vad är det här? Nej, men jag, hon har aldrig skickat sånt förut. Gud vad konstigt, såhär, bara gud vad konstigt. Varför skickar hon sånt liksom? Ni vet, otroliga killar liksom, alltså. Inte för att vi var tillsammans, man kanske inte kan räkna som otroligt, men alltså, i mina ögon kan det faktiskt vara det. För när man har lovat att man är varandra, så man liksom så här ändå håller på, så är det ju inte okej att man går och håller på med andra och skickar såna bilder till varandra. Så att det jag uppfattade som, och det jag fick liksom veta i efterhand, var att han hade ju såklart skickat bilder tillbaka till henne. Det var ju inte så att hon kom där liksom, no shame för henne att hon kunde liksom, alltså, okej, hon visste att vi var tillsammans, det är lite respektlöst. Men liksom, jag vill också förmedla att jag har inget hat mot det här. Det här hände för jättelänge sedan. Jag har inget hat mot henne. Jag har inte någon direkt kontakt med honom. Jag är verkligen inte emot honom. Alltså, jag är inget emot någon av dem som är med i den här berättelsen. Verkligen inte. Det är bara en liten så här tokig, konstig, galen händelse som jag kommer berätta i alla fall. Eller som jag håller på att berätta. Jag åkte hem. Det var inga konstigheter. Jag hade väl tappat min tillit. Det var väl ända. Men jag tänkte väl att det, jag hade ändå det här i huvudet. Bara, hon bor i Stockholm. Varför skulle han välja henne före mig? Det är liksom lite konstigt. Och sedan så går det faktiskt så långt så att hans kompis senare nästa helg skickar en bild på de två i sängen. För att hans kompis var liksom typ hetsarens hetsare. Och liksom, han hade liksom ingen respekt mot mig. Han skit väl i vad jag kände. Han brydde sig inte om att jag blev rätt. Så han brydde sig liksom inte. Han skickade det. Så frågade jag, va? Har hon kommit från Stockholm? Och då hade hon då tagit tåget. Alltså min tittare som har kommenterat mina foton att vi är söta, har tagit tåget hem till honom. Och de håller på. Och va? Så jag skrev till honom en lång text. Jag tror faktiskt att jag har kvar det. Jag ska kolla det. Om jag har kvar den texten. Först och främst ska jag läsa upp en text som jag då har skrivit till någon annan, jag har ingen aning. Men jag har kvar den här på mina anteckningar. Jag tänkte på att det handlar liksom om den här händelsen, så jag kan lägga in den här och så läser jag den. Blir så himla besviken, ledsen. Alltså, du vet ju att vi höll på sånt. Sen bara helt plötsligt slutade han gilla mig. Och du vet kanske att jag har en YouTube-kanal. Och då var det en tittare, man ska säga, som började skriva med honom som bor i Stockholm. Och vi har fortsatt träffas ändå. Jag liksom tycker att det är konstigt eftersom att han inte gillar mig. Så jag har känt mig lite utnyttjad. Så sa han häromdagen om att jag skulle träffa en annan kille, skulle han aldrig prata med mig. Och idag så skickade på och skrev är glad när en tjej från Stockholm kommer. Ja, det var så han skrev i den här snappen. Och varför ska han då få träffa tjejer om jag inte får träffa killar? Och vi är liksom inte tillsammans. Och han gillar mig inte, så helt jävla förvirrad. Detta var ju då när vi hade typ slutat hålla på. Och jag fick veta det här med tjejen och allt det här. Den är tydligen borta, den texten, tyvärr. Men ni ser ju i alla fall hur problematiskt det här var för mitt liv typ. Sen då så ringde jag väl upp honom eller skrev någonting. Och frågade hur läget var. Och då berättar han att de är tillsammans. Att de har träffats en gång. Hon kommer från Stockholm till honom. Och de är tydligen tillsammans. Alltså enligt honom. Och enligt henne också. För hon har såklart addat mig på Snap och skrev till mig och allt det här. Det blev kalabalik helt enkelt. Och de var tillsammans. Jag kände mig så jävla utbytt. Alltså riktigt. Alltså min tittare skriver till mig att vi är söta. Sen går hon, åker hem till honom ända från Stockholm till Göteborg, blir tillsammans med honom dag ett, åker tillbaka, och jag var bara helt förvirrad. Vad fan hände här? Så ja, det är slutet på den historien. Sedan så skrev den här killen till mig att han tyckte inte om henne längre och han ville inte vara tillsammans med henne eftersom att det var distans och sånt. Och då såklart, snäll som är, så hjälpte jag honom vad han skulle göra. Och jag pratade ut med honom och försökte hjälpa hans problem. Trots att han hade gjort sådär som han gjorde mot mig. Ja, bra, bra Isabel, bra. Och sen efter det så har han typ sagt att han saknar mig, såna grejer. Men det är klart att jag aldrig kommer lita på den här killen igen. Och jag bryr mig inte ett skit om den här killen. Alltså det har verkligen ingenting med att jag bryr mig om den här historien. Det är ingenting som påverkar mig idag. Och jag bryr mig inte, och jag har ingenting mot dem som henne. Det är bara en kul liksom storytime att berätta för er. Ni kanske har varit med om liknande. Det får jättegärna lägga en kommentar om ni har varit med om liknande. Kanske inte att ni har en YouTube-kanal, men typ att någon snor en kille. Och ni bara, what the fuck hände just? Alltså man blir bara,
Vad fan är det för fel på mig då? Jag hoppas att ni tyckte om den här videon, så får ni jättegärna lägga till mig på Snapchat, där jag är öppen Snapchat och svarar i alla. Så vill ni med någonting så är det bara att lägga till mig där. Och sedan får jag även följa min Instagram ifall ni skulle vilja det. Och prenumerera på min kanal. Så ses vi och hörs i nästa video. Puss, hej, leva på steg.